100% fokus på är tillbaka, och den här gången har vi ingen mindre än Olof Onegård, tränare för A-laget damer i Sirius i Elitettan. Välkommen hit, Olof. Tack så mycket. Det är en ära för oss att du vill vara här. Om vi börjar lite med dig som person, kan du berätta för oss, vem är du, var du kommer ifrån och fotbollsbakgrund? Jag är uppväxt i Bollnäs i södra Hälsingland, och där växte jag upp med mamma, pappa, en tvillingbror och två äldre systrar. Där bodde jag hela vägen tills jag tog studenten, och sen flyttade jag till Göteborg i jakt på en journalistkarriär. Men det var någonstans där i Göteborg som jag kände att det här med fotbollstränaryrket kanske vore någonting att satsa på. Jag började komma fram till att det var ledarskap jag brann allra mest för. Så då sökte jag till gymnastik- och idrottshögskolan i Stockholm, till deras tränarprogram, och kom in där. Så i Stockholm har jag bott i 5,5 år. Och nu har det blivit så smidigt att hela familjen är samlad i Stockholm. Så det finns inte lika starka band kvar till Hälsingland längre. Okej. Har du själv spelat fotboll, och i vilka lag? Ja, jag har spelat fotboll själv. Jag har väl ingen vidare karriär att skryta med. Min pojk- och juniorkarriär var väl hyfsat, men vi avslutade sessionen med att vinna distriktsguld i Hälsingland för pojkar 17. Och redan där i andra halvan av gymnasiet så hade tränarkarriären smygit igång. Så för mig blev det ganska naturligt att jag slutade med den aktiva karriären några år efter gymnasiet. Och då hade jag redan blivit fotbollstränare då, och började smyga igång den karriären. Hur hittade du kärleken till fotboll? När började det? Det började nog i väldigt ung ålder. Jag har testat på lite hockey och lite innebandy, men fotbollen har alltid känts som hemma för mig. Och det har nog mycket att göra med vilken kontakt jag fick med fotbollen från allra första start. Vi var ett tajt kompisgäng som egentligen höll ihop i alla år, från det att vi började spela fotboll till att vi tog studenten, och där splittrades gruppen lite mer då. Så jag blev förtjust i lagsammanhållningen framförallt, och att göra saker i grupp med andra, som känns väldigt häftigt. Hur hamnade du i Sirius, och vilka lag tränade du innan? Ja, det här är min 10:e fotbollssäsong som fotbollstränare, och jag har haft ganska många olika uppdrag. Senast var jag i Djurgårdens U19 på pojksidan, och säsongen innan det i Hammarbys U17 på pojksidan. Och dessförinnan var jag 3 år i IFK Lidingö i lite olika uppdrag. Det gick väldigt fort när jag kom i kontakt med Sirius. Det var ganska sent i november, tror jag det var, som jag fick ett tips av min nuvarande tränarkollega Olle Härne om att Sirius letade en heltidslösning på damsidan. Så jag hörde av mig till Mats Wolgers och trodde egentligen att jag var för sent ute. Men sen gick det väldigt fort. Jag tror det var 4-5 dagar senare så var allting klart. Nu när du har varit ett tag i Sirius, vad skulle du säga att Sirius betyder för dig? Jag hade ganska bra uppfattning om Sirius som föreningen redan innan jag fick kontakt med den. Jag hade fått hört talas om den på olika tränarutbildningar och så, att det är en välskött förening som är på väg upp och som har haft seniorlagen högt upp i seriesystemet många år. Och det intrycket har egentligen bara förstärkts efter de här första månaderna, att det är en väldigt välskött förening som ändå utvecklas hela tiden och kan bli ännu starkare och ännu bättre. Vad har du för tränarutbildning, och om jag skulle be dig beskriva dig själv som en tränare, hur skulle du beskriva dig då? Om vi börjar med utbildningen då, så dels så har jag den 3-åriga högskoleutbildningen från gymnastik- och idrottshögskolan. Och där har jag även en magister, en utbildning på avancerad nivå. Sen själva den formella fotbollstränarutbildningen, då har jag
det som kallas UEFA A-licens, alltså näst högsta tränarsteget. Och ska jag beskriva mig själv som tränare så skulle jag väl beskriva mig som lugn och metodisk. Jag försöker jobba lite efter Kungliga Tekniska Högskolans valspråk, vetenskap och konst. Jag tycker att fotbollstränare ska basera så mycket av sin verksamhet som möjligt på evidensbaserad kunskap. Men sen kommer det alltid vara den här sista procenten som blir lite fingertoppskänsla. Och det tror jag bara man får via mycket erfarenhet. Mm. Vem är din förebild och varför? Alltså, som fotbollstränare? Som tränare, precis. Jag har nog ingen riktigt så utpekad. Jag försöker ta så mycket som möjligt från så många som möjligt. Jag läser väldigt mycket om olika tränare, olika biografier, och jag gillar att lyssna på intervjuer med olika fotbollstränare. Så jag försöker ta in så mycket som möjligt och ta det som passar mig. Jag tror man måste någonstans bestämma sig för var man själv står som ledare och bilda sig en egen uppfattning. Mm. Om vi går över till lag som du tränar, vad har du att säga om laget och tjejerna kring klubben och allt det där? Det är en enormt driven spelargrupp. Det är väldigt motiverande att få jobba med dem. Det är ett ganska ungt lag. Snittåldern ligger väl kring 21. Och tycker vi har en ganska bra mix av de som har spelat i elitettan och högre upp ett par säsonger med ett yngre gäng som kommer in i klubben nu då, som är väldigt hungriga på framtiden och bli elitfotbollsspelare själva. Mm. När jag och vår fotograf Björn var på matchen igår mot Bollstanäs, så sa han: fan, det är fantastiskt lag de har fått till, Sirius, kolla på bänken, sa han. Och sen när man kollat på bänken så var det en del riktigt bra spelare som satt där. Hur bra är årets upplaga av Sirius dam? Ja, jag är nog inte den som ska jämföra med tidigare års upplagor, men det jag kan säga är att fjolårets trupp var ju ganska tunn numerärt, så konkurrensen har ju definitivt blivit hårdare till den här säsongen. Och det tror både jag och jag vet att flera av spelarna tycker det också. Det blir att de driver på varandra väldigt mycket i träning, för att man vet att man måste prestera för att kunna få starta nu. Så det tror jag är bra. Om du skulle lyfta fram någon i laget, vem skulle du lyfta fram som har fått en fin utveckling senaste tiden? Det är en sån där fråga som fotbollstränare inte brukar vilja svara på. Man vill alltid hålla fram laget. Men som jag var inne på tidigare, jag tycker vi har en bra mix av det många kallar kulturbärare. Jag är lite tveksam till hur det begreppet används ibland, men vi har ett gäng som har varit i Sirius så länge Sirius har haft ett damlag. Och de har ju stor erfarenhet och en bra rutin, och de sätter ju en prägel på verksamheten som är väldigt nyttig och som är väldigt tacksam för oss ledare. Där får ju vi en stor hjälp på traven. Och det är spelare som Moa Mattsson och Mikaela Björklund och Jenny Jansson. Och sen är det också kul och bra med det yngre gänget. Det är många som kommer från Vaksala. För de har en otrolig hunger. De jobbar ju med på morgonträningen också i gymnasiefotbollen. Och det märks att de är väldigt välutbildade från start. De har bra koll på vad deras kroppar klarar av och inte. Och de ligger ju på en väldigt hög träningsbelastning. Så det är många av dem som redan nu känns som fullfjättrade elitidrottare. Mm. Elitettan är runt hörnet, premiär snart. Om du kollar på tiden du har varit i Sirius hittills, är du själv nöjd med det du har presterat som tränare? Är du nöjd med det laget har presterat? Hur tänker du det? Ja, jag skulle säga att jag är nöjd. Jag tycker att det har hänt väldigt mycket med gruppens utveckling. Och där tar spelarna ett väldigt stort ansvar, inte minst de eller mer erfarna då. De vågar rucka på såna här gamla oskrivna lagar, till exempel att byta platser i omklädningsrummet bara för att få in de nya mer i gruppen. Så där tycker jag det händer någonting varje dag och vi går åt rätt håll.
Fotbollsmässigt har det varit lite mer blandat. Igår var ett definitivt fall framåt, åtminstone i första halvlek. Och där är vi väl fortfarande inne i en liten prövoperiod som kommer vara i 2-3 matcher till. Och sen hoppas vi kunna sätta ett fundament för seriestarten då. Mm. Har ni värvat klart för i år? Eller finns det spelare som du skulle önska kom till Siriusdagen? Eller är du nöjd med truppen? Vi letar inte aktivt efter några spelare. Nu fick vi ett sent avhopp med Sara Schumacher som gick tillbaka till Tierp. Men det är ingen spelare vi kommer att ersätta utifrån, utan vi känner att vi har tillräckligt med spelare numerärt och tillräckligt bra spelare för att kunna hålla ihop det ändå. Det som kan komma in, det är ju fler spelare till vår F19-trupp. Mm. För där har ju reglerna ändrats en del, så det är mer nödvändigt nu att ha en självständigare trupp och inte låna in lika många utifrån. Mm. Så där vill vi gärna bygga upp en stomme av egna spelare som kan vara uppe med oss och träna i A-laget ibland. Mm. Om vi kollar på ledarna du jobbar med kring laget, vad vill du säga om? Dels har vi en väldigt bra stöttapparat. Den känns som att den håller hög nivå. Det har man redan märkt när man mött några av de andra lagen nu, att vi har väldigt mycket folk runt laget och väldigt mycket kompetent folk runt laget. Sen är det väldigt bra mix även där på tränarsidan. Kristoffer Sylvén är kvar sedan förra årets organisation, så han har ju stor vetskap om spelarna och hur de fungerar och är som personer, och det kompletterar mig väldigt bra, och det kompletterar Olle Härne väldigt bra som kommer ny med mig då som den andra assisterande tränaren. Så vårt samarbete fungerar jättebra. Med Olle så har jag väldigt stort utbyte, framförallt i frågor som rör gruppens utveckling och ledarskap. Och Kristoffer brukar det bli lite mer fotboll, det taktiska och vad som behöver skruvas på i spelet. Även om båda förstås behärskar bägge sakerna, men de kompletterar mig väldigt bra. Och det tror jag är viktigt som huvudtränare, att söka. Att söka det som man själv känner att man behöver eventuellt komplettera då, i sitt eget ledarskap och tränarskap. Om vi kollar på damfotbollen generellt. Nyligen så skrev du ett inlägg på din Facebook som väldigt många pratar om, att det var så himla bra och allt det där. Vill du berätta själv lite om inlägget och varför du skrev? Ja, jag är själv väldigt överväldigad över vilken spridning det har fått. Jag tror det har delats över 650 gånger nu. Och det var en text jag skrev på internationella kvinnodagen, bara för att hylla spelarna jag jobbar med, för jag hade ganska bra koll på vad elitfotboll för damer innebar innan jag kom till Sirius, men det är ju första gången jag får leva så nära in på det, och jag ser ju hur de här spelarna kämpar för att få sin vardag att gå ihop. Vi tränar varje vardag kväll, så vi kan inte träna mer än vad vi gör nu, och de måste ju få det att gå ihop ekonomiskt att kunna satsa på det här. Så vissa bor hemma hos mamma och pappa, vissa pluggar på högskolan, vissa har olika deltids- eller heltidsjobb för att få det gå ihop. Så de kämpar ju varje dag med att få tiden att räcka till. Och det vill jag uppmärksamma, för jämför man med herrfotboll så är det inte alls samma förutsättningar som vi har. Mm. Jag läste själv, det var ett fantastiskt text jag hade skrivit där. Men damfotbollens utveckling tycker jag personligen, det har varit riktigt bra om man tar en titt liksom 10 år tillbaka. Verkligen. Och vad tycker du att man borde göra för att den här utvecklingen ska fortsätta åt rätt håll? Att i slutändan klubbarna ska kunna dra publik till matcherna och så vidare? Ja, där vill jag ändå slå ett slag för vårt stora svenska fotbollsförbund. De brukar få mycket skit, men på flick- och damsidan tycker jag de är helt rätt ute. De har gjort ett stort gediget arbete nu genom att ta fram ett målplansdokument som ska gälla från de yngsta flicklandslagen upp till A. Och där
pratar man om vad de tycker att spelare i olika åldrar ska kunna och behärska. Och det vet jag är någonting som har efterlyst flera år på pojk- och herrsidan. Att man vill att förbundet kliver in där och tar fram som en utbildningsplan som man har i skolan. För att man vill ha stöd vad man ska utbilda sina spelare i. Så där tycker jag Svenska Fotbollförbundet gör ett jättebra jobb och ett jättebra hjälpmedel för tränare, kanske inte bara i elitserierna utan framförallt i de lägre serierna då, för att kunna ordna upp sin verksamhet. Mm. Vi börjar närma oss slutet av intervjun här. Vad är det du längtar mest efter just nu? Nu längtar jag efter soliga dagar på studenternas IP och hemmaplan och match mot bra motstånd och förhoppningsvis en stor publik. Och sista frågan. Nu får du gissa. Du behöver inte svara om du inte vill. Hur tror du det går för Sirius Dam 2015 och vilken placering för laget? Jag tror att det kommer gå väldigt bra för oss. Jag tror att det kommer kännas som en liten revansch för många som var med i fjol. Då blev det en sjunde plats och jag har förstått att många har varit besvikna på det. Så det känns som att vi har någonting väldigt bra på gång. Så jag hoppas att vi ska kunna förbättra den positionen åtminstone. Om du kunde, nu kommer en till sista grej här. Om du kunde nå ut till er publik via det här, vad skulle du vilja säga till dem? Jag skulle vilja säga för att göra reklam för vårt eget lag då, det är att vi har en så stark lokal förankring. Över 80% av spelarna i vår trupp kommer från Uppland. Och det är ju inget lag i Elitettan som mäktar med en sån lokal förankring som vi har. Och det tycker jag borde betyda mer för publiken än vad det kanske har visats hittills. Att det kan vara spelare som man har växt upp med, gått i skolan med eller har varit grannar med som nu spelar elitfotboll. Så kom och se era polare, era grannar, era gamla klasskamrater och stötta oss, för det behöver vi. Då säger 90 minuter Uppland, tack så jättemycket Olof för att du kom hit och vi önskar er lycka till under säsongen och vi håller tummarna att det går fantastiskt bra i år. Tusen tack. Tack.